Ibland när man åker iväg och skriver låtar, vad fan ska jag skriva om den här gången? Då visste jag det. När man kommer till stället och ska skriva låtar, så sitter man med tomt papper i en vecka. Och lärde jag mig till slut, man skriver ner lite anteckningar innan så man har något att börja med. Det behöver inte bli något. Men den här låten blev så här. Någonstans då klockan fyra och ute faller regn. Jag reser om en timme, Maria sover än. Vi satt på Rödstrandsgatan i går kväll och drack vin. Hösten fyllde våra hjärtan, två älskande var vi. Och väskan är redan packad, men jag vill inte gå. Hur kan man lämna den man älskar? Jag kommer aldrig att förstå. Och det fanns en tid i mitt liv när mitt hjärta var av sten. Jag kunde lämna allt och alla, jag bara